Idag är det midsommarafton och många kommer ha en väldigt, väldigt trevlig kväll. Men en del av er sitter säkert och funderar på vad ni ska svara alla de där som vet att ni är socialdemokrater och tycker då att nu ska det snackas regeringskris. Mitt första tips är skit i de diskussionerna ikväll. Ha trevligt, strunta i det. Men tyvärr är det kanske inte alltid så lätt, utan det kommer bli diskussioner. Därför tänkte jag att jag ska ge er några tips på hur ni kan hantera dem. Det första tipset som jag brukar tillämpa när folk vill prata politik med mig och är lite för jobbiga, ni vet, de där som alltid ska ha rätt, det är att man lyssnar. Man måste inte vinna varje diskussion. Och framförallt så är det så att man måste inte berätta för den andra att den har fel. Det är klart att är det rena dumheter kanske man måste markera. Men jag brukar lyssna och så säger jag okej, jag hör att det är din åsikt. Här är min åsikt. Och det kanske inte är så att man ska försöka övertyga just den där personen. Men alla de som lyssnar på er, de märker ju vem det är som är mjuk, lugn, lyssnande. Och vem det är som framför lite mer balanserade uppfattningar. Och det vinner man rätt mycket på. För det är inte den där jobbiga typen ni ska övertyga, utan det är alla de andra ni ska vinna. Ett annat tips är ju att definiera frågorna man vill prata om själv. Det är ju inte så att den som kommer och säger att politik är bara sandlåda kommer ändra sig. Utan det man då får säga det är att nej, jag håller inte med om att det är sandlåda. Politik handlar ju om människors liv och är viktiga frågor. Och därför måste du också få lov att ta tid att forma de alternativ som ska styra. Då kan ju frågan eller repliken bli det är väl inte så svårt, det är ju bara att styra ihop något. Och då brukar jag fråga hur. Det är ju faktiskt så att vi har en verklighet att förhålla oss till. Det är så att mandatfördelningen är på det viset att ska man kunna få en statsminister så måste man ha 175 mandat i riksdagen som tolererar den statsministern. Men det tar inte slut där. Man måste kunna få ihop en budget också. Och för att få ihop en budget idag så är det inte lika lätt som det var förr. För att det som hände när Sverigedemokraterna har röstat på budgetar som inte är deras egna, det är att de bröt praxis. Så idag så måste man räkna med att framförallt Sverigedemokraterna, men en del andra partier kanske också, röstar på budgetalternativ som inte är deras egna. Och eftersom M, KD och SD har 154 mandat tillsammans, så måste man ju se till att få mer än 154 mandat i riksdagen för att få igenom en budget med säkerhet. Det var ju det som var grunden för januariavtalet. Så det är inte så där enkelt. Och framförallt, om man nu tycker att det bara är att fixa det, ja, engagera dig själv och styr upp läget. En annan fråga som ofta lyfts är, ni socialdemokrater vill bara ha makt. Nej, vi vill inte bara ha makt, men vi vill ha makt för att man får inflytande, för att man kan påverka. Om man inte har makt som socialdemokrat, ja, då blir det inga investeringsstöd, det blir ingen fortsatt höjd a-kassa, sjukförsäkringsförslagen faller, vi hamnar i ett läge där järnvägssatsningar försvinner, undersköterskor hade inte fått skyddad yrkestitel, kommunerna hade förlorat stora stöd, äldreomsorgen hade inte fått ett äldreomsorgslyft och så vidare. Alltså, makten är förutsättningen för att få genomslag för sin politik. Vill man inte ha makt så hamnar man i ett läge som till exempel Liberalerna gör. Det vill säga, de snurrar runt och vet inte riktigt var de ska ta vägen. Och uppenbarligen är de tämligen ointresserade av att få något inflytande. Det är viktigare att hålla på med något helt annat. Jag vet inte riktigt vad. Sen kommer det säkerligen vara någon som säger att Socialdemokraterna vill införa marknadshyra. Och det stoppades tack vare Vänsterpartiet. Det är inte sant. Vi socialdemokrater har aldrig velat införa någon marknadshyra. Två saker som kan lyftas från utredningen som då skulle vara ett argument från de som hävdar att S skulle vilja införa marknadshyra. Det är att det ena handlar om att den utredningen som är skulle kunna förändra det befintliga beståndet. Alltså nuvarande lägenheter. Och det är helt enkelt inte sant.
Utredaren pratar om detta väldigt tydligt på sin presskonferens, och läser man utredningen så står det också uttalat. För det är nämligen så att det här lagförslaget skulle bara gälla de lägenheter som produceras efter att lagförslaget har trätt i kraft. Det vill säga lägenheter före som skulle inte kunna påverkas om de används som boende. Där finns en skrivning i utredningen kring gällande rätt, alltså hur det är idag, som har använts då för att hävda att utredningen tycker något annat. Men det är helt enkelt inte sant. Det andra är att hyrorna i nyproduktion skulle stiga med 50%, har också påståtts av vänsterpartister i olika sammanhang. Det har de som gjort utredningarna kring vad marknadshyror skulle betyda sagt att det stämmer inte. De hyror som finns i nyproduktion idag ligger i nivå med vad marknadshyrorna skulle vara. Det här betyder inte att vi tycker att utredningen är bra. Absolut inte. Men man måste ju samtidigt ha rätt saker och rätt fakta när man diskuterar. Och de där myterna, de kan ju direkt säga nej, det stämmer inte. Det är inte sant. En sista fråga är ju givetvis, blir det extra val? Vad händer då? Ja, vi vet inte om det blir extra val. Det är bara att sitta lugnt i båten. Och så kommer Stefan Löfven komma med ett besked. Blir det extra val? Ja, då finns det gott om media som kan redogöra för vad som händer och hur det går till. Så det behöver ju inte du sitta och svara på allting. Men som sagt, jag inledde med att ni kanske skulle skita i hela diskussionen och... Om ni lyckas med det, grattis. Lyckas ni inte, om ni här fått några tips på vad ni skulle kunna säga och göra. Men framförallt, ha en riktigt glad midsommar. Och vet ni vad? Heja Sverige!